Hej hej! Max är bakom kameran. Idag fyller vardagsprepping två år. Och vi tänkte fira på det bästa sättet vi vet. Vi ska grilla lite ute i naturen. Och så utmana oss samtidigt. Om du filmar där. Det är jätteblött i skogen. Det har varit snö och nu börjar det tina. Allting är blött. Så vi har med oss lite grejer från The General Prepper som vi ska prova och se om det kan hjälpa oss att få fyr på en brasa. Ja. Häng med. Vet du vad man ska tänka på när allting är blött? Om man ska starta en eld? Nej. Man behöver ha mycket mer av de små. Size does matter. Så vi ska se om det räcker det vi har plockat på oss av små ris. Och såklart så har vi vår lilla prepper-tändare som är jättelätt att tända. Men vi har lite roligt annat gojs vi ska använda också. Typ snö. Ja, vi ska försöka. Här finns det massvis med små. Det kanske inte alls är tillräckligt. Och sen så här har vi lite... Ja. Tejp. Som vi använder för att tända eld på. Eller det är en... Camp take tape. Fire strip roll. Let's do this. Asblött. Blött. Det kanske var lite tidigt. Om man hör att det är blött, det är så. Jo, det där var för tidigt. Nej, den brinner fortfarande. Den där mikrofonen kommer att lukta avskott. Funkar inte så det är jättebra. Släck nu vår enda chans på mat. Ska vi prova igen? Och sen så... Den där verkade mer vara fire repelling än något annat. Petromax fire gel. För att jag prövade det på en pinne. Och det enda jag såg var att elden åt motsatt håll från Petromax gren. Petromax. Men hur tänkte du att jag skulle tända eld? Med fire strip, eller? Ja. Okej. Det var torr. Det var blött som fan. Blöt. Vågen blöt. Det hör så. Ja, man känner lukten av Petromaxen i alla fall. Se, Petromaxen gillar pappa. Riktig eld gillar mig. Nej. Men man får inte alltid vad man önskar. Nej, men nu har vi en eld. Någorlunda i alla fall. Vad som händer nu är att värmen torkar ju upp pinnarna också. Mm. Men jag tror inte det här kommer gå. Eller så gör det.
Av det här blir man varm. Mm. Av eld och prepping blir man varm. Jag blåser in varm luft i jackan eller i tröjan. Wow, sen här uppe. Det blev jättevarmt. Ja. Vi hittade ett törved. Det brinner på bra. Japp. Vi kommer klara det här, Maxi. Yeah. Det blir snart grillat. Yeah. I våran Uko flatback. Yeah. Life is great. När det inte är kallt. Så nu ska han plocka upp lite... Nu ska vi flytta över från våran bushcraft-eld till våran... till våran lyxpreppereld. It's on fire! Är inte varmt ens? Nej. You can be a real life pyromancer. Då kan vi ju fortsätta. Fortsätta med den här elden sen kanske. Vi får se om vi kan få upp den här elden igen. Och så ska det bara bli varmt och brinna lite till. Sen ska vi grilla. De ser inte så goda ut. Men för att det är såsen som har bränt. Mm. Grattis på tvåårsdagen. Mm. Som vanligt. Vi firar i stil. Och med lite barn kanske fond. Ja. Det här är videon. Jag är sponsrad av. Det som jag... Vi har aldrig gjort upp en eld när det varit så här pissigt med ved. Men det man ska tänka på... Va? Det är tålamod. Tålamod som vanligt. Det tar mycket längre tid. Det ryker mycket mer. Och man måste peta i elden hela tiden. Eller liksom... Vad heter det? Underhålla den. Ja. Med små grejer. Det är våran takeaway. Och nu hade vi sån tur... Så en av träden som jag fällde var törved. Det var törved, rakt igenom. Så det var nog det som räddade oss igenom, tror jag. Annars hade vi fått äta de här råa och det ska man inte göra. Och fläskprodukter ska man inte slänga i skogen. För att vildsvinen kan äta upp dem och det innehåller en bakterie som inte är bra för dem. Ja, för dem, okej. Okay. Mm. True vardags prepping style, smoke on the water. Till smoke on the maxi. Och idag har vi då provat Petromax tändgelé. Och Ukos, tror jag det var, va? Fire, vad heter den? Firestrip roll. Firestripper. Och Firestrip rollen var bäst. Det var den som fick start på hela skiten. Nu är vi 171 subscribers på YouTube, tror jag. Woo! Så keep them coming. Tack så mycket, Luca, för 10 subscribers. Som sagt, i 200 så blir det en liten giveaway. Nu blir det väldigt, nu blir det ångbast. Och sprid gärna kanalen till dem som du tror kan tycka det här är kul. Eller nyttigt att veta. Och tills nästa gång så... Preppa lugnt. Så hoppas vi att vi har 200 subscribers. Ja. Jag kollar på dig, Kalle. Preppa lugnt. Ja. Glöm inte vattnet. No, sir. Bye bye. Mm, hej då. Ja, men vi ser ju att pappa har gjort en liten upsidupsi. Ja, man ska inte torka av sin silkesåg med handen. Nej. Nu får vi se en skrika. Så därför är det bra att alltid ha med sig ett första förband. Även om man bara ska ut och grilla lite
baby ray, baby rib. Ja. Och så är det, man måste alltid göra rent ordentligt. Även om det gör jätteont. Fast så farligt är det inte. Och sen så, när det gäller första förband. Så vill jag ju rekommendera att man går igenom så man vet vad alla grejerna är. För jag har ingen aning. Det var väldigt långt. Långt ner allt var. Och sen så är det ju kul. För ofta så har man ju bara en hand då. Hur kommer man till... Om man nu vet vad plåstren är. Hur kommer man fram till dem? Ja, vi får se. Vi ser i nästa avsnitt. Håller på att säga. Oh, hur man men glöm inte första förband. Även om ni bara är ute en liten tur i skogen. Det är viktigt. Alltså om ni har silke eller kniv med. Ja, överhuvudtaget. Ja. Så det var dagens lärdom. Okay. Hej då! Hej.